5 avdelningen är nummer 1 Kitty Bermond, som står i 3 gånger pengarna. Andra hans favorit är nummer 10 Inkasso Bank, som står i 3,5 gång. Ska vi se om vi klarar av det här med starterna, och framförallt hoppas att det här ska bli reparerat så att det blir schysst. Han släpper i vägen den starten. Tyckte att de var väldigt tidiga, men det är svårt att säga härifrån. Men till ledningen är det alltså nummer 3 Constantia som galopperar, nummer 1 Kitty Bermond favoriten, och även nummer 7 Songline. Kitty Bermond är en osäker häst. Inkasso Bank har också galopperat. Som andra häst följer sen nummer 8 Earl Pershing. Sen är det nu nummer 6 Blazing Cantel som är uppe som andra häst. Så följer sen nummer 4 Soot Rag som fjärde häst, drar med sig nummer 2 Signal Row. Så följer också invändigt nummer 5 Mr. Neon. Nummer 3 Constantia står i 4,5 gånger pengarna. Det är Kitty Bermond, favoriten, som kommer tillbaks igen efter galoppen. Där man körde första 500 efter en 18,5. Det är alltså nummer 3 Constantia som drar. Och nu favoriten nummer 1 Kitty Bermond närmast. Bakom följer sen nummer 6 Blazing Count L. Och andra paret utvändigt sitter nummer 4 Soot Rag. Första varvet där. Går efter en 18. Det är jämnt tempo där framme i ledningen. Det är nummer 3 Constantia som drar. Det är Kitty Bermond nummer 1 på utsidan. Så följer nummer 6 Blazing Count L, som är klart gynnad av det här jämna och fina tempot. Fjärde häst är sen Soot Rag nummer 4. De här har faktiskt ryckt ifrån lite grann. Så följer invändigt nummer 8 Earl Pershing, som snett på utsidan har nummer 2 Signal Row. Försöker nummer 11 Cheese Harold ifrån kön. Så följer också med där bakom Mr. Neon och nummer 12 Hot Souvenir. Constantia drar fortfarande mycket, mycket hårt. Det är Kitty Bermond snett på utsidan. Det är Blazing Count L som följer med som tredje häst. Så är det en lucka på en 10 meter ner till Soot Rag nummer 4 och nummer 11 Cheese Harold. Första 500 på sista varvet gick efter 18,5. Det är fortfarande 18 tempo. Constantia drar nummer 3. Han skaffat sig en längs ledning. Kitty Bermond har lite svårt att följa med. Det har även Blazing Count L. In på upploppet är det fortfarande ledningen Constantia. Kitty Bermond håller faktiskt farten bra och kommer tillbaka. Hon har visat en mycket, mycket styrka den här hästen. Hon har fortfarande en bit fram, men hon närmar sig. Constantia har greppet. Kitty Bermond kommer tillbaka sakta men säkert. Och det kommer att bli hårt på mållinjen mellan de här två. Men det ser ut som innebanan nummer 3 Constantia och Lennart K. Eriksson kan hålla undan med huvudet ungefär. Resultat V65-1. Seger alltså till nummer 3 Constantia, 2 nummer 1 Kitty Bermond och 3 nummer 6 Blazing Count L. Oddset 4,53. Platserna 21, 20, 30 och segertiden 1:17,7. V65-man ska alltså börja med en 3. Värdet på V65... Och imponerade faktiskt vid seger på Solvalla här för cirka en månad sedan. Alltså 2640 meter. Det är klass 2 hästar som står på start och klass 1 hästar med 20 meters tillägg. Så vi ser om favoriten kan utnyttja sitt springspår. Där kommer vi iväg. Klart att det var nummer 1 Mango Wood som är mycket bra ut. Galopp blir det för nummer 3 Keep in Mind. Så är det nummer 7 Tors Pride V som mycket, mycket fort utifrån övertar ledningen. Så följer nummer 2 Wonder Wheel invändigt. Blir det galopp för favoriten nummer 6 Chatterme i första kurvan. Tappar 30-40 meter på en gång. Ut i tredje spår kommer nummer 13 Acrobat G som står alltså med 20 meters tillägg, är på väg framåt ut i spåren. Följer med den gör nummer 12 Firesong bakifrån. Första 500 kör vi där, som går efter en 21,5
Tors Pride V, nummer 7 försöker svara upp, men nummer 13 Acrobat G till ledningen efter 640 meter körda med 20 meters tillägg får nu på utsidan nummer 12 Firesun. Bakom Firesun har också nummer 14 Ron AL, och så galopperar favoriten nummer 6 Chatter Me igen och är långt nere i kö. I det fjärde paret invänder sitter nummer 2 Wonder Wheel, som snett utanför sig har nummer 15 Can Lo. Första varvet gick alltså då på Acrobat G, gick efter 21,5. I det femte paret sen utvändigt sitter nummer 9 Never Left. Det är alltså nummer 13 Acrobat G ledningen, har nu tryck från nummer 12 Firesun, som inte alls låter den Acrobat G få bestämma där fram i ledningen. Den som smyger med väldigt bra i det andra paret utvändigt är nummer 14 Ron AL. I det tredje paret följer sen invändigt nummer 1 Mango Wood, och vi börjar sista varvet där. Mango Wood har nummer 5 Rocky Boy på utsidan. Så följer nummer 2 Wonder Wheel, och så glider nummer 15 Can Lo ut till attack. Drar då med sig nummer 11 Knatte Star. Så försöker också nummer 8 Rocky Win ut i tredje spår. Bakom Rocky Win är det sen också nummer 9 Nevertheless. Det är Can Lo som går mycket fort ut i spåren. Vi är uppe på utsidan i det andra paret och är på väg, va, och Acrobat G är på väg att tröttna. Nummer 15 Can Lo, det står faktiskt i 60-70 gånger pengarna. Han har fått halvt grepp där, men Acrobat G kom faktiskt tillbaka, och så tröttnade helt plötsligt istället nummer 12 Firesun kraftigt. Det är nummer 11 Knatte Star som följer upp sen som tredje häst. Invändigt är sen också nummer 7 Tors Pride V. Det är Acrobat G och Can Lo fortfarande sida vid sida. Försöker också nummer 5 Rocky Boy. In på upploppet är det Can Lo med lite grepp, men då kommer Rocky Boy bakifrån. Men Can Lo fortfarande, Tors Pride V kommer tillbaks. Acrobat G kanske inte har gett sig riktigt ännu. Så kommer Tors Pride V mitt emellan. Fort, det blir fyra hästar sida vid sida, och det kommer bli mycket, mycket hårt. Mycket hårt emellan nummer 13 Acrobat G och längst ytterst här nummer 5 Rocky Boy. Ja, alla fyra var ju med på fotot, så det är bara att vänta och se vem som har vunnit den här avdelningen. Nummer 13 Acrobat G så slagen ut här när det är en 60-70 meter kvar av loppet. Fort kommer också nummer 5 Rocky Boy, och det är alltså fyra hästar sida sida. Men nummer 13 Acrobat G och Kai Widell vinner V65-2. Resultat V65-2. Seger alltså till 13 Acrobat G, tvåa nummer 5 Rocky Boy och trea nummer 15 Can Lo. Oddset 9,31. Platserna 32, 96, 107 och segertiden 1,20,6. Värdet på V65 efter två avdelningar, en krona spelet 385 kronor och på 70-öres alternativet 269 kronor. V65 3 över 1640 meter, och favorit är nummer 2 Zack Pack och Per Lennartsson som står i två gånger pengarna. 1600 meter, det betyder alltså att det blir kiv från start. Zack Pack var ju med på V65 här för några månader sedan. Galopperade då ifrån start och utgick den gången. Ska vi se om man får revansch idag. Spår 2 är ju inte det roligaste precis bakom, eller i voltstart för en så pass stor häst som det. Det här är också dagens dubbels första avdelning. Nu kommer de snabbt från springspåren. Oj, oj, oj. Galopp blir det för nummer 6, Phantom Rib. Men det är nummer 5, Lady Ladej, som är snabbast ute. Favoriten är nerbackad till fjärde häst. Så följer nummer 1 Malibu Kid. Och snett utanför den är det nummer 6 Las Nobel som vill backas ner för att inte
hamnar i dålig position. Då glider också nummer ett Malibu Kid mycket smart ut. Det betyder att Zach Pack blir tvungen att ge sig iväg ut i tredje spår. Som fjärde häst följer sen också nummer tre Last Strike. Nummer fem Lady Ladej upp mot första 500 där som går efter 18,5. Hon ligger på väldigt hårt den här Lady Ladej. Stefan Ullman som kör ligger nästan i nunder och drar. Utvändigt nu är det alltså nummer två favoriten Zach Pack. Så följer också Lars Nobel invändigt, alltså ryggen på ledaren. Och så följer nummer ett Malibu Kid. Och som tre, fjärde, femte häst ensam i det tredje paret är det då nummer tre Last Strike som nu har fått nummer 10 Rembrandt Roy på insidan. Därefter en lucka sen ner till de övriga med bland annat då Phantom Rib. Fortfarande mycket bra tempo där framme. Första varvet går efter 17,5 med nummer 5 Lady Ladej. Det är på utsidan sitter Zach Pack. Det är attack ut i tredje spår ifrån nummer 3 Last Strike. Och Malibu Kid har lite svårigheter där. Ska Last Strike kunna glida ner i ryggen igen på favoriten? Ja, det gör han. Han kan komma ner till andra paret utvändigt när nummer 1 Malibu Kid har svårigheter går med. Last Nobel så kommer också Rembrandt Roy nummer 10 upp som femte häst. Lady Ladej försöker rycka men favoriten sitter fortfarande med bakom. Attack då igen från nummer 3 Last Strike. Försöker också Rembrandt Roy men på invändigt är fortfarande Lady Ladej. De kommer närmare och närmare till Last Strike men det är Lady Ladej och Zach Pack favoriten i slagen. Så kommer också Last Nobel. Det är strid sida vid sida men nummer 3 Last Strike och Hans-Ove Sundberg vinner V65-3 efter en strong avslutning. Nummer 3 Last Strike vinner V65-3. Tvåa nummer 5 Lady Ladej och trea nummer 7 Last Nobel. Oddset 12,67. Platserna 33, 18, 21. Segertid 1,17,6. Värdet på V65 efter tre avdelningar, enkronaspelet 4173 och på 70-öresraden 2921 kronors värde. V65-4 som också är dagens dubbels andra avdelning är alltså stordivisionen över 2640 meter. Favorit är nummer 1 She-Shoot Ass som står i 4 gånger pengarna. Är en 3-årssto som inte har gjort mer än 9 starter i sitt liv och har vunnit 2 lopp. En tuff uppgift genom att distansen alltså är 2640 meter. Andra hans favorit ser ut att vara nummer 4 Caroline Scoop som står i 4,5 gånger pengarna. Det var snabb start från nummer 9 Mimic Vicky från 20-fållan. Snabbt upp som fjärde häst men det är nummer favoriten nummer 1 Shizut Ass till ledningen. Och då kryper nummer 2 Jenny Quick ner i ryggen. Som tredje häst är det sen nummer 3 Highness Hill. Därefter sen också nummer 9 Mimi Quick. Invändigt följer sen också nummer 4 Caroline Scoop. Snabbt upp nummer 4 Bonacera S. Det var det galopp för nummer 6 Yankees U. Shizut Ass får öppna första 500 efter 23,5. I det femte paret utvändigt sitter sedan nummer 7 Janny Way, bakom den nummer 8 Jiffy. Invändigt i det femte paret kommer nummer 12 Nippertippan upp. Shizut Ass alltså i ledningen och får, tycker jag, hållas där framme. Det är ingen som vill gå upp och trycka på. Och det gör att Per-Olof Pettersson som kör inte sätter upp någon märkvärdigare tempo. Ja, första varvet efter 24, alltså ingen märkvärd. Då sticker i alla fall den första ifrån kön. Och det är nummer 13, Sweet Minouche. Kommer fort upp som andra häst. Sven Bergen kör, han upptäckte väl att någon annan som gav sig iväg också. Det var nummer 15, Holiday Star, som står med många tilläggsmetrar. Vill väl alltså definitivt inte vara med om att det inte ska bli någon körning där framme. Holiday Star kan gå rätt tuffa lopp.
Sisudas alltså allt jämt i ledningen när vi går upp mot 1500-1600 meter utav loppet snart. Fortfarande kör man runt 23 och en halv tempo. Bakom ledarduon följer då nummer 2 Jenny Quick. Vi börjar sista varvet där med nummer 13 Sweet Minors. Då sticker nummer 7 Janne Way från Köndra med sig nummer 10 Anki Tim. Och bakom Anki Tim försöker också nummer 11 Sotla. Kisortas fortfarande i en längs ledning. Det är Holiday Star nummer 15 på utsidan. Bra ser nummer 2 Jenny Quick ut som har gått legat i ryggen och fint där. Andra paret utvändigt är det då nummer 13 Sweet Minors. Sen radar de upp sig bakom Sweet Minors när hon försöker till en attack. Det är då Janne Way. Och första 500 på sista varvet är där. Och det går inte fortare än 21. Men banan kanske är lite krävande också, för det gick inte fortare än 17 i det här sprinterloppet förut. Men Kishorta ser väldigt fin ut när det är en 300 meter kvar. Holiday Star är mycket, mycket trött. Det är Anki Tim som är ute i ett fjärde spår till attack. Bakom sitter sen också nummer 2 Jenny Quick. In på upploppet är det nummer 1 Kishorta som rycker undan, men är trött. Här kommer de fort bakifrån. Det är nummer 10 Anki Tim. Hon springer på snedde på väg att galoppera. P.O. Pettersson kan inte hålla henne. Det blir galopp. Och det kommer att bli nummer 10 Anki Tim som vinner. En ganska säker seger. Det var det första årssegen det här för Anki Tim. Ja, det var det. Nummer 10 står i 15-20 gånger pengarna. Nummer 1, Sheeshoot Ass, börjar tappa travet 100 meter före målet. Och P.O. Pettersson som kör försöker att få en trav, men det går inte. Istället är det nummer 10, Anki Tim och Veine Persson som får ett mycket klart grepp om loppet och kan sedan vinna nästan med 1,5-2 längder. Nummer 10, Anki Tim, vinner V65-4 och sitt första lopp för året. Två nummer 13, Sweet Minors. Trea nummer 5, Bonna Sera S. Oddset 15 och 14. Platserna 47, 31, 25 och segertiden 1:20,6. Så ska vi ta lite siffror. V65 värde då efter fyra avdelningar är på enkronaspelet 28 978 kronor och på 70-öresraden 20 284. Dagens dubbeldag, där var oddset 370,63 och omsättningen 3,6 miljoner kronor. V65-5 över 2140 meter klass 3 och det är många nya hästar som man inte har sett inom V65 förut. Favorit är nummer 3, Speedy Mio, och den har aldrig varit med på V65 förut. Körs utav Juri Torja men tränas utav Olle Goop. Olle Goop befinner sig idag i Oslo och så är det en häst som bryter ut ur det nummer 8 Taro Quick som inte vill vara med, men han är tillbaks med in i volten igen. Det gör ju att det blir lite oroligt i voltningen. Nej, så där. Klart är sagt nu i alla fall. Och favorit är nummer 3, Speedy Mio, som står i fyra gånger pengarna ungefär. En treåring som bara gjort fyra starter i sitt liv. Ska vi se om han klarar av starten för det första. Det ser bra ut så här i alla fall. Där kommer vi iväg. Det är nummer 6, Harper Guvio, som är mycket snabb ut. Galopp i det för Bobo Bocant. Det är alltså nummer 6, Harper Guvio, till ledningen. Följd av nummer 4, Jessica Broline. Så följer nummer 5, Adam Jam. Och som tredje häst, fjärde häst invändigt, är det nummer 2, Nips Boy. Galopperar nummer 10, Vipsonett. Favoriten har kommit fram som femte häst utvändigt. Där bakom följer sen också nummer 9, Terrific Harry. Favoriten kan med andra ord få ett relativt skapligt lopp här. Första 500 går efter 20 och en halv. Och då är det nummer 4 Jessica Broline som är på utsidan och trycker på den ledande nummer 6 Harper Guvio. Så bakom följer då nummer 2 Nips Boy med nummer 5 Adam Jam. Och så är det en lucka till favoriten på en
par längder ungefär, men han är på väg upp, tappar han, det han tappar där på väg att ta tillbaka här. Bakom där sen också nummer 9, Terrific Harry. Så följer också nummer 12, Kaltabult X. Nummer 6, Harper Gvio, upp emot första varvet som vi kör där. Och det går på 21,5. Det är nummer 4, Jessica Brolan, som trycker på. Bakom sitter nummer 2, Nips Boy, som får ett härligt fint lopp. Det får också nummer 5, Adam Jan, där sista varvet börjat. Så favoriten då ensam i det tredje paret utvändigt, alltså nummer 3, Speedy Mio. Innanför Speedy Mio är det nu nummer 11, Ever Camaro. Fjärde paret invändigt, nummer 8, Taro Quick, som utvändigt har 9, Terrific Harry. Så följer också nummer 12, Catapult X. Lucka sen till nummer 1, Argo Sun. Trycker Jessica Brolan på mycket bra. Jag tycker att den här ledande Harper Gvio har svårigheter här. Bakom följer de med lätt, men han ger sig inte riktigt där fram ändå i ledningen, fast det är väldigt tryck från Jessica Brolan. Så kommer de till attack bakifrån. Det är Terrific Harry. Galoppera favoriten. Vart det trångt där? Ja, det, man vet inte. Men det såg lite konstigt ut i det läget. Första 500 på sista varvet gick efter 1,20. Harper Gvio, det är Jessica Brolan på utsidan. Bakom sitter nummer 2, Nips Boy, och letar lucka. Så kommer nummer 12, Catapult X, långt ut. Men det är Jessica Brolan fortfarande. Nummer 2, Nips Boy, sitter fast. Och så kommer Adam Jam, och så kommer Catapult X utifrån. Men det är Jessica Brolan som fortfarande har greppet. Och det kommer det att bli. Ja, det kom väldigt fort nummer 12, Catapult X utifrån. Hårt alltså mellan nummer 4, Jessica Brolan, och 12, Catapult X. Nummer 4, Jessica Brolan, och Bengt Hjalmarsson har ett klart grepp när det är en 60-70 meter kvar utav loppet. Men då kommer nummer 12, Catapult X, som skjuten ur en kanon. Och i samma veva bromsar nummer 4, Jessica Brolan, lite grann. Men mållinjen räddar nummer 4, Jessica Brolan, och Bengt Hjalmarsson i V65-5. Nummer 4, Jessica Brolan, vinner V65-5. Tvåa nummer 12, Catapult X. Och trea nummer 5, Adam Jam. Oddset 26,61. Platserna 47, 34, 20. Och segertiden 1,20,7. Efter 5 avdelningar följande vinnare. Avdelning 1, nummer 3, Constantia. Avdelning 2, 13, Acrobat G. Avdelning 3, nummer 3, Last Strike. Avdelning 4, nummer 1, är nummer 7, Emil, som är en sprinterspecialist. Körs ut av Torbjörn Jansson för dagen. Stig och Johansson befinner sig i Oslo, där han kör ett större lopp med bland annat McVie Knife, som ska möta Sugar Cane Hanover. Emil är ju lite hetsig av sig. Har klart blivit förbättrad. Förut var han väldigt bråkig och stökig före loppen. Han är mycket, mycket snabb ut bakom bil. Brukar ta ledningen ifrån alla spår. Jag tycker han springer och bryter lite snett med huvudet. Men nu är han framme vid bilen. Och bilen ökar hastigheten och släpper fältet exakt där. Och han är mycket, mycket snabb utifrån. Men de är snabba inifrån också. Det är nummer 2, Ted Pride, som tar emot. Emil långt ut i spåren. De svarar upp. Det är Junior Lobel, som inte heller är så dålig ut. Och det är även Tamil Song, som var mycket snabb nu. Men Emil, favoriten nummer 7 till ledningen, får nummer 5, Tamil Song, i ryggen. Galopp för Junior Lobel. Så följer sen nummer 2, Ted Pride, i det andra paret utvändigt. Ryggen på den följer då nummer 4, Galant Gvio. Och det är Emil upp emot första 500 som vi kör. Där går då på mycket snabba. Det behöver bli lite mörkt så jag får titta lite långt ifrån. Men det gick faktiskt 12,5-13 första 5. Det är ingen dålig öppning det. Med Ted Pride på utsidan. I det tredje paret sitter sen invändigt nummer 1, Jedrib, som utvändigt tar nummer 10, Rambrico. Så följer Flower Man, nummer 8, invändigt i det fjärde paret, tar utanför sig nummer 9, Willy Håleryd. Så en liten lucka till Don Waters. Och nummer 11, Don Waters, så följer också Junior Lebel. Abbey Ross, nummer 3, som vanligt trög ut. Så avslutas fältet med Sessan Spin. Tempot är fortfarande bra. Vi har kört första varvet där. Och jag har faktiskt 14,5.
de första 5000, och det är ett väldigt, väldigt hårt tempo där, för banan är ju inte snabb och framförallt blåser det kraftigt. Ted Pride har stora problem där utvändigt, försöker då Will Hålryd attack, drar med sig nummer 3 Abbey Ross. Emil fortfarande i ledningen. Det är Galant Cubillo som också försöker attackera, men Emil drar undan. Har skaffat sig en 15-20 meters ledning. Gör ett helt otroligt bra lopp. Han utklassar dem, galopperar Galant Cubillo. Och det är, försöker de ta upp jakten bakifrån, men det är Emil som nu är mycket trött, men han har så pass klart grepp. Det är Rambrico, men han har många, många längder fram, gett Ribbe 3. Emil kommer att vinna, han gör det med ungefär en längd. Nummer 7, Emil, och Torbjörn Jansson avslutar veckans V65-omgång. Och de sista 500 meterna gick efter 1:16. En stark prestation i det här dåliga vädret. Favoritseger genom nummer 7 Emil i den sista V65-avdelningen. Tvåa nummer 10 Rambrico och trea nummer 1 Jet Rib. Oddset 1:60. Platserna 12, 17, 13 och segertiden 1:15,0. Och vi avslutar med segerdefileringen på nummer 7 Emil och Torben Jansson och tackar ifrån Färjestads travbana för idag. Rätt V65.